I dagens video ska vi gå igenom övningar för knäsmärta. Man kan ha ont i knät på massa olika sätt. Vi kommer att fokusera idag på framsidan av knät här, där den här senan går från själva knäskålen ner till underbenet. Där kan man ha någonting som heter bland annat hopparknä och massa andra typer av förslitningsskador. Det ska vi kolla på nu. Niklas här från ChiroExpert. Vi ska gå igenom smärta på framsidan av knät. När man har ont på framsidan av knät så är det vanligt att man har små skador på en sena precis under knäskålen. Här. Vilken typ av belastning kan då ge skador på den här senan? Jo, det är explosiva saker, till exempel upphopp eller när man kör snabba ruscher och sprinter. Om man har gjort en undersökning på sitt knä och fått det på papper att man har en skada just på den här senan, då finns det två olika varianter utav träning som har visat sig funka bäst. Det första, det är excentrisk träning, och ett exempel skulle kunna vara att du gör en knäböj. Det man vill ha fokus på då är att man vill att det ska vara väldigt tungt och långsamt i fasen neråt, alltså när du böjer på benet. Sen vill man att det ska gå mycket lättare uppåt, så att egentligen all kraft och tyngd ska vara på vägen ner och sen ska det vara väldigt lätt uppåt. När man belastar en sena excentriskt så tål den faktiskt väldigt mycket vikt. Det en sena är extra känslig för är just explosiva rörelser. Så att håller man ett lugnt och fint tempo så kommer senan faktiskt att tåla väldigt mycket trots att den är skadad. Det andra sättet, det är långsam tung styrketräning, och det går till så att du behöver lite tyngre vikter på, om du nu gör en knäböj det vill säga. På vägen ner så ska det gå väldigt långsamt. Sen stannar man en liten kort stund och sen vänder man och så går man långsamt tillbaka upp igen. Så att skillnaden på det här och excentrisk träning är att vi faktiskt också belastar tungt när vi är på väg upp. Bara det att vi gör det väldigt långsamt. Det divideras lite grann fram och tillbaka om vilken av de här varianterna som är bäst. Jag tror att det är väldigt individuellt. Man bör testa sig fram som med det mesta. För dig som tittar undrar lite grann, vad ska jag börja med nu då? Så brukar jag säga så att man börjar med den excentriska träningen, och känns det bra så kan man sakta men säkert övergå till den långsamma tunga styrketräningen. Det finns egentligen ingenting som talar för att man måste göra just i den här ordningen som jag sa nu, men det är så jag har jobbat med mina patienter och de har fått väldigt bra resultat av det. Hur vet man då om man har en skada på den här senan som skulle kunna gynnas av den här typen av träning? Det vill säga excentrisk träning eller långsam tung styrketräning. Och ska man göra bildtagning, alltså det vill säga röntgen och liknande, så tycker jag att en MR eller ultraljud är att föredra. För där kan man se just de här mjukdelarna väldigt bra. En vanlig slätröntgen, där ser du ben bara, så att det kommer du inte ta ut så mycket av. Fördelen med en MR är att man kan få en väldigt klar och tydlig bild av själva skadan. Man kan liksom scanna igenom hela senan. Fördelen med en ultraljud, det är att man kan se själva strukturen i rörelse också. Plus att det är väldigt mycket snabbare och billigare. En övning som jag tycker man kan skippa när det kommer till den här typen av skada är bensparksövningar. När man sitter i en maskin och sparkar fram och tillbaks med benet. Det är bättre att göra övningar där du har fötterna fast i marken för ditt knä. Har du ett knäproblem som du skulle vilja se en video på, så lämna gärna en kommentar här nere med vilket typ av problem som du har. Om den här videon hjälpte dig, glöm inte att klicka på like-knappen. Om du vill ha fler tips, följ kanalen, så ses vi i nästa video.